fräckt och han säger folk där uppe. Därför är det så dåligt när han är det. Du ser det skall nu för det fin i mitten. Så böjer det knä och ser upp så ser det helt annorlunda ut. Det här lyset virker ju som att det är en reflektor i Peros lys rätt upp. Det var detta diket